kör vi! Han börjar. Du börjar. Okej, jag börjar. Hur mår du där nere? Jag har aldrig varit bättre. Jag dras till den här gropen av någon anledning. Alltså det är så fantastiskt att ha en vän på andra sidan gårdsplanen sådär. Så man bara kan hitta på roliga saker tillsammans med. Lite såhär Bullerbyn-känsla typ. Och det är någonting som jag inte hade när jag var liten. Där att jag hade inga vänner som bodde nära mig på det sättet som man bara kunde springa fram och tillbaka mellan husen. Jag hade en bästa kompis som vi var hos varandra jätteofta. Men det är liksom inte samma grej som när man bara kan såhär se spontant och bara hej, vill du hänga med på det här eller... Ja, det är mysigt. Det är roligt. Det är lite kul att när vi fick reda på att det fanns möjlighet att hyra det här huset så blev vi såklart superglada för sen där har man möjlighet att bo på ett sånt här ställe liksom. Men det var samtidigt lite läskigt för att vi hade ju ingen aning om vilka de andra var som bor här också. Och om man skulle komma överens och sådana grejer. Nej, men det är lite känsligt med ens hemmamiljö sådär. Man måste ju kunna känna sig avslappnad och kunna röra sig fritt utan att gå och undra om någon ser en och jag vet inte. Alltså jag tänker att det kan ha väldigt stor betydelse för liksom känslan hemma. Om man trivs tillsammans med sina grannar eller inte när de bor så nära. Sen med facit i hand så är det ändå sjukt hur sällan vi ser varandra med tanke på hur nära vi bor. Alltså vi är totalt 5 personer som bor på som delar den här gårdsplanen liksom i de här 3 husen. Och ja, alltså det kan gå flera dagar utan att man ser varandra bara för att ja, men man jobbar, man är innesittare. Och så blev det ju kanon. Alltså vi kommer jättebra överens allihopa. Vi har uppenbarligen jättekul tillsammans, framförallt jag och Lena som är liksom jämnåriga, så det blir extra här barndomskänslan, jag vet inte. Båda 2 kvinnor 35 plus utan barn. Delar kärleken till katter och handarbete och naturen och sånt där såklart. Och, alltså det blir ju så också när man bor på sånt här ställe. Alltså, man kommer ju ha saker gemensamt oavsett om man väljer att bosätta sig så här liksom. Det är söndag den 1:a advent och jag är på väg till mina föräldrar för att vi ska
baka lussekatter och kolla på tomteparaden. Jag hade gärna velat så här gå förbi. Det finns några sådana handplockade second hand butiker inne i Skara som jag inte är inne på så mycket, så det hade varit kul att gå förbi där och se. Mamma sätter upp stjärnorna. Nu är det julstämning. Så kan det vara. Käkar ni frukost? Ja. Underbart. Här har det möblerats om för lite julbak. Jajamän. Törstig. En liten flaska lus. Kolla vad jag tog med mig. Åh, vad bra! Ja. Vi har också ett gäng tomteluvor till hela familjen. Woho! 1, 2, 3. Det tog slut. Sen får håret i ögonen. Precis. Du är så cute! Han är en riktig Så tomte, jävla det här. cute! Du har alltid varit tomte, mamma. Ja, precis. Kolla, det är han! Det är han känd från tomtefilmen! Oj, herregud. Är det ett år sedan? Ja, det är han ja. Ja, precis. Det är det, ja. Här har vi massa pynt. Hade du hittat den här kyrkan? Ja, den är här. Oh my god! Här med rött tak. Just det. Jag tyckte ju inte om att fönsterna var utan... Nej, det är du som har gjort det. Ja, jag klistrade sådana här... Vad heter det? Silkespapper. Ja, skitsnyggt ju. Åh, det kom in den! Här har vi julkvinnan. Tomtemor. Tomtemor, mamma Kiro. Och så har vi mig och kollar min fantastiska outfit och de här skorna. Varför har jag förklädd på förresten? Sen kommer det förstöra looken. Har du förklädd? Fortfarande. Jag glömde bort den. Medan stegen jäser här nu så ska vi gå och kolla i några butiker. Det blir mys. Ja, det är hon som har gjort den. Vad sa du? Det är hon som har sytt den. De var jättefina. Tack så jättemycket. Tack. Alltså, det är det här jag längtat efter, mamma. Med att flytta hit. Ja, och det är det jag har längtat efter också. Och bara faktiskt. kunna spendera alla julens dagar nästan med er. Precis. Och bara, Exakt. för vi bor ju bara 15 minuter från varandra. Precis. Och vilken tur. Sån tur. För vi har ju, hon får ut mig på massa roliga utflykter. Älskar Och det. du får ut mig också. Jag vill göra massa grejer men jag kommer inte ut. Men så tänker jag fråga mamma om hon vill följa med. Och då blir det enklare. Det är skönt. Vilken hjälper varandra.
Nej, men helt underbar djurskjutning. Det ser så mysigt ut. Hallå, hallå. Det är en fin påse som matchar dig. Älskar den. I'm a little bit tired. För att jag har varit uppe alldeles sent och klippt film och redigerat bilder och haft action i livet. Gud, vilken action det är att ha vlogmas. Man gör mer grejer än man brukar göra. Här har vi kyrkan som jag fick låna mamma. Det här är sånt otroligt barndomsminne. Alltså jag känner bara att alla grejer som var såna här speldosliknande saker känner jag så mycket extra för. Vi hade också en tomte som satt på en släde som man kunde vrida upp och så gungade han fram och tillbaka. Och så spelade han den här Santa Claus is coming to town, eller, jag tror det var den. Men tyvärr har den pajat. Men jag är glad att jag har kyrkan i alla fall. Jag vet dock inte riktigt vart jag ska ha den någonstans. Det återstår ju att se. Jag har dock en spökhistoria som involverar den här. När jag och min bästa kompis var små. Jag har ingen aning om hur gamla vi kan ha varit, men kanske 8, 9, 10 årsåldern eller någonting sånt där. Så var vi hemma hos mig och man får tro vad man vill på spöken och sånt där. Jag vet inte riktigt vad jag tror egentligen. Jag tror egentligen inte på det. Men så händer det så här konstiga grejer ibland som ändå är lite så här, jag vet inte. Sagoberättaren i mig tycker att det är lite kul att tänka att det kan vara spöken typ. Nej, men det var en period typ som det hände massa skumma saker hemma hos mamma och pappa. Och det var liksom intens under några år lite sådär. Och jag hade eget rum. Och det var liksom saker som hängde. Alltså jag hade någon pendel som hängde från gardinstången som började svinga så här mitt i natten. Jag hade väldigt svårt att jag hade väldigt svårt att blunda på natten för att det kändes som att någon stod framför mig. Det var mardrömsscenario ifall jag blev kissnödig och behövde gå på toa på natten för att våran hall, alltså från ytterdörren då fram till badrummet, det är liksom som en lång korridor typ, att det kändes, varje gång man gick där, dag som natt, så kändes det som att man var jagad. Och det här fortsatte ganska långt in i mina tonår. Och det kan man ju motivera med att man är mörkrädd och man inbillar sig och man är barn och allt sånt här. Men det sjuka var att jag kände aldrig så här på något annat ställe när det var mörkt. Jag hade aldrig svårt att sova i andra situationer, och när jag flyttade hemifrån så kände jag inte så
i min egna lägenhet, men jag kände så när jag kom tillbaka till mamma och pappa. Så att, ja, jag vet inte. Nu har det dock upphört, vilket är sjukt, så att jag känner aldrig så längre sedan många år. Men det jag skulle komma till i alla fall var att en av de sakerna som hände under den här perioden var att jag och min bästa kompis då var ensamma hemma. Och helt plötsligt så började den här kyrkan spela av sig självt. Och ni som har en sån här kyrka eller andra uppvridbara saker vet ju att det kan ju knäppa till ibland efter att det har slutat spela. Och att den också, dosan, ju längre den har spelat desto långsammare blir melodin liksom, för att den håller på att ta slut. Men när den började spela den här gången när jag och min kompis var ensam hemma, så var det som att någon hade vridit upp på max och den började spela. Alltså det var så himla sjukt. Och det var också sjukt att ingen hade vridit upp den här på flera dagar. Ingen hade varit hemma på hela dagen. Eller liksom, vi hade liksom sovit, alla hade gått till jobb och skola. Sen så kommer vi hem, var hemma och så började den dra igång liksom. Så att det var inte som att vi hade spelat den precis innan eller sådär. Så att vi höll på att skita på oss. Och jag vet att vi lämnade hemmet, bara rusade, sprang till vårat Ica och bara blev stående där och bara, vad gör vi nu? Alltså det var lite så här rolig ankedot. Så nu har den stått undanställd ett tag, det här är många år sedan. Nu känns det bara mysigt med den här kyrkan. Och mamma har också ett gäng olika sådana här gubbar typ. Eller hon brukade göra som en liten, både i fönstret men också på något bord, att hon gjorde som ett litet landskap med snö och sjöar och sånt där. Så hon brukade använda sån här vit glittergelang till buskar runt omkring. Och så hade hon speglar som sjöar. Och så snön såklart av bomull. Nu har vi lite roliga figurer. Så vi har prästen. Har ett äldre par här. De är så söta. En ängel som brukar sitta här uppe. Någon på en släde. Tomte såklart. Vi är på julmarknad på Rödal slott. Precis. Utanför Vinninge. Ja, Vinninge. utanför Lidköping. Utanför Lidköping. Nu mamma. Se på någonting. Det måste vara mörk bakgrund. Mot väggen kanske. Det går inte. Fast inte för att det är kallt, det är för att det gick förbi en marschall. Vilken mysig kväll. Verkligen. Och som vackert ljus. Verkligen så vackert ljus. Skål då. Skål. Det är första gluggen i år. Ja, samma här. Precis innan han vill liksom. En sak som ni kanske inte vet om mig är att jag faktiskt har bott på landet en gång i tiden. Innan det här. Precis. Vi har bott på landet. Ja. När jag var 6 år så bodde vi faktiskt på en gård. Det som jag tycker är kul är att ett av de starkaste minnena som jag har är att jag drömde att jag såg tomten. Ja, precis. Apropå jul. Han gick förbi dörren till. Nej men, ja precis, alltså, jag kommer ihåg vart jag hade sovrummet där inne. Att den stod på ett glänt och att tomten passerade där. Jag var så säker på att jag hade sett tomten på riktigt! Ja, det hade du. Och sen så gick det något år så insåg jag att det var ju farmors presentpapper på paket. På tomtens paket. Och då var sagan förstörd. Ja, då var men sagan det slut. förtäljer inte att det inte var tomten som gick. Nej precis, det stämmer. Det var när du var 9 år som du blev
Ja, blev varse. Alltså jag trodde ändå på tomten tills jag var 9 bast. Det var ändå fint det. Tycker jag. Jag tycker att det var precis det jag ville att det skulle ha. För det är någonting, man behöver lite magi i livet. Behöver man. Och särskilt barn. Ja. Jag vet att det har varit så diskussioner om huruvida det är bra att typ ljuga för barn och sånt. Men såklart det var så här en besvikelse typ upptäcka att han inte fanns. Men jag fick ju 9 år utav fullständig julmagi också. Precis. Det är ändå något av de finaste minnen jag har. Att tomten kom. Ja, precis. Tomten kom by the way på natten. Så att det var inte någon tomte som knallade in mitt i julklappsöppningen eller så. Utan man vaknade till att det var julklapp under granen på julaftons morgon. Så därför jag hade sett han under natten. Där kunde man åka in och köpa julgranar. De hade sådana här som Där är på huset. fot så man får ta av dem. Det är gula huset, eller du ser bara taket där. Gula huset. De har tagit Nej, ner träd där. Det ser så är annorlunda därför det ut. ser så konstigt ut. Och så Ja. där är den Där är den stora